Hej! Hallå. Vem har vi här? Jenny är här. Hur gammal är du? Jag fyller 25 i år. Mm. Och vad har du valt för låt idag? Jag har valt Halleluja. Och varför har du valt den? Hur tänkte du när du valde den? Jag vet att det är en låt som är väldigt uttjatad Idol. Men den betyder mycket för min farfar. På hans begravning sjöng vi den. Så okay. Jag tänkte tillägna honom den. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Nej, tyvärr, jag ser inte artisten i det här. Det sprack, och sprack både scenmässigt och sångmässigt. Jag är glad för dig, Jenny, att du har sjuksköterskeyrket på gång. Jag tror du kommer passa det alldeles utmärkt. Du kommer bli grymt duktig på det, men du kommer aldrig bli en sångerska. Nej. Tack. Tack ska du ha. Tack, vännen.